Långt österut av Kanto SMP befann sig en spelare vid namn Kraftan. Han hade samlat ihop ett gäng av spelare för att de räknas inte riktigt som spelare, men hur som helst. Han hade samlat ihop ett gäng för att grunda sin egna by. De fann en plats och började bygga på sin civilisation där. Tills en dag då deras by blev plundrad av en armé av pirater. Byn blev förstörd och alla värdesaker tog piraterna. Alla i staden dödades, förutom två personer. Piraterna såg potential i de här två. De skulle kunna bli en av dem. Så de två kidnappades och piraterna tog dem till deras bas för att de skulle sitta i fängelse tills de ger upp och väljer att bli pirater. Som att det inte är så långt kvar nu tills de dödar oss också. Jag visste att vi skulle dra västerut istället. Det är ditt fel att vi har hamnat här nu. Du ville österut. Sen vill du inte ens ha något namn till byn för att du trodde ingen skulle hitta oss. Se var vi är nu någonstans. Du sa att jag var den korkade bin. Se vad som hänt med dig nu. Det var inte så här jag ville att det skulle sluta. Vad i? Vad i? Nu kör vi. Pojkar, flickor. Om ni kommer hit. Om ni kommer hit lite snabbt. Holy! De verkar ha värsta skyttarna här. Wow! Det är en människa här! Hallå! Människa? Hallå, hjälp mig! Det är en människa i en bil ovanför dig, Kattu. Hallå? Hallå? Nej, öppna den dörren, vad fan! Hallå, öppna inte! Hallå, det är en person här! Hjälp mig! Ja, hallå! Hallå? Vänta. Är du där? Vem är du? Hallå? Va? Vad gör du här? Kraftat! Vad är du där? Va? Ja du, det vet jag inte riktigt själv, men vilka är ni? Ni ser inte ut som att ni kom från min by. Alltså, jag trodde ju att du var den som skapade fångarna av fortet, inte att du var en fånge på fortet. det gick lite fel, okej? Var kommer du ifrån? Vem är du? Jag kommer från en by långt härifrån. Tills en armé kom och raidade oss och kidnappade oss. Ja, det var förmodligen samma armé. De kom till våran by, men vi dödade dem. Okej. Okay. Alltså, vi var helt enkelt bättre än vad din by var. Då, helt enkelt. Ja, om ni till exempel kollar på min kompis som är här så... Han ser inte så levande ut. Nej. Ska vi hugga ner? Vänta, är det någon i den? Det är en dödskalle. Ja, det är min kompis. Ja, men det här tror jag. Här hänger hans kompis. Nej! Jag menar, förlåt att jag skrattade åt din kompis där. Men det var bara ett väldigt roligt sätt att du på. Ja, men du... Jag ignorerar händerna. Ska vi hugga ner dig? Vill du komma till? Jättegärna.
Välkommen. Hej, välkommen. Hey, välkommen. Tack så mycket. Ni vän. Ska vi döda honom? Det kan ju vara så att den här personen kanske är med dem. Vänta, jag går en svär. du får prova din trust. Okej. Okay. Någonsin någon tid kanske vi kan lita på dig. Okej, okay, kraften. Det är första utmaningen tycker jag är att du springer in i de här dörrarna och bara mördar alla. Ja, då kan vi lita på dig. Vänta, vi sätter ut sängar. Ah, vad fan? Okej, sängar. Lägg ut sängar. Okej, vi lägger ut sängar. Åh, smart! Den här sängen sover jag i. Vänta, det står inte att jag har... Men det finns bara... Det är min säng. Jaha, det är därför. Okej, jag har klickat på den här igen. Jag har klickat på den här. Okej, har alla en säng? Men vi har inte chatten igång, så det är därför inte står. Ja, okej. Okej, är alla redo? Ja, kraften, du går in först. Kraften, du kanske vill ha det här då. Ja, det kan man behöva se. Ja, nu är det lätt för dem. Ja, Kanto, du kan inte vara så snäll. Döda dem. Hej med dig. Jag lägger dig in. Vänta, jag hade ändå svikit in här nu. Åh nej. Måste du kika in här? Måste prova att han är på vår sida. Ja, vi skickar ju bara till döden. Ja. Tjena gubben. Ja, hej, är du tillbaka? Vad hände med dig? Okej. Du dog faktiskt, så vi kan egentligen lita på dig. Ja, vi kan cheata oss in. Nej men helvete. Oh nej. What? Nej. Stäng för dig. Jag tar ju på mina saker. Mina saker. Jag kan inte parkoura bra nog. Jag vill ha tools. Jag vill ha tools. Golki. Nej. Där. Varför tog du alla de grejer? Ja. Alltså jag måste ha mina grejer, jag måste springa in här igen. Jag måste bygga upp hela min armor och mina tools. Nej, in genom dörren bara, eller? Okej, okay. Han gör det med. Vänta. Yxgrabbar hörni. Yxgrabb. Nej men så tog du emeralden. Jäkla potatis. Var tog jag en emerald? Vem tog upp alla emeralden tools? Vem så tog du den? Hörni, det är spawners i husen så vi måste ta sönder dem. Ja, okej. Jag behöver fortfarande min pickaxe. Jag behöver min svärd. Varför går det inte fram? Vad hade du för pickaxe? Jag har inte pickaxe. I'm breaking tre mending och efficiency spell. Aj. Wow. Chips! Du tog upp en dörr! Jag har ingenting! Okej, jag har en... Den är död. Åh, oh, det finns svärd och grejer här inne. Är det en guldhjälm? Hey, nice. En guldhjälm! Oh. Nej! Oh. Yeah, let's go! Aj! Nu är det många här! Nej, den är efter mig! De tog upp mina grejer! Någon har fått alla mina grejer också! Snubbe, vaken här, Ikea! Alltså, jag har tagit lite av alla, tror jag. Jag har inga grejer längre. Emerald! Nej. Golfi, kan jag få en hjälp? Shit, de är en grej där! Snubbar! Okej då. Vad som händer? Alltså, någon har fortfarande alla mina tools. Men... De har alla mina grejer. Ja, de har också alla mina. Same. Vänta här, stensvåren. Men det finns grejer i alla. Det är min. Jag fick upp en spade. Någon som saknar järnsvärd. Vad fan hade du mer? Jag saknar ett par järnbyxor. Åh jävlar. Jävlar, ska vi ta dem? Vänta, din spade. Jag vill ta dem. Varför inte låter jag känner mig stängd? Jag mördar dem. Det är flera borta, det kommer fler. Va? Okej. Vänta. Vad sa du? Där har jag en sån. Den. Okej, vi ska ta dem. Wow, shit. Du sköt mig, Kanto. Du sköt mig igen. Alltså, vad fan. Wow. Oh, jag låter den ligga där. Jag låter den ligga. Jag har fortfarande inga grejer. Gubben, ät en soppa. Tack. Någon pickax ligger där inne i, beastens bur. Hej, det är min, det är mina grejer ju. Vad fan? Hej, kan jag komma in där? Vänta, vi slår sen här. Så. Yeah. Oh, gratis. Okej. Okay. Let's go. Jävlar, Emily, du är helt jävla mörvult här.
Bad. Oj. Hej, hej, hör du? Hör ni, följ med här. Följ med här. Jag tror det är det som är huvudet. Oh! Oh, hjälp. Oh! Ja, förlåt. Va? Oj. Oh, nej. Wow. Oh, no. Ah, så drog. Oj, det var en till. Nej, en annan. Nej, nej, jag är död. Fuck. Det drog rätt så hårt. Fan, de gör ju så mycket där från ingenstans. Ja. Jag fick rubba alltså. Hörni, det finns ett fullt hus med spill. Någon har min armor. Hallå? För fan, har ni kommit in där eller? Ja, huset. Kom in i. Oj, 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 förlåt, jag råkar slå upp någon. Det är något, det är mat i kylen. Det är som bränner det här. Det är källare hörni. Hit. Oh. Det är källare. Jag tror jag hittat någonting. Källare? Ja. Vad är källaren? Det var inget, det tog slut här. Hörni, det är ett kodlås här borta. Jag såg det var kodlås. Vad gör du, Golki? Sätt tillbaka det. Spring! Spring! Vad är det? Vad är det? Jag sitter fast. Vad är det för något? Det är creepers där borta. En hel del. Jag vill inte dö. Wow, alla tavlor bara smäsmall av väggarna. Alla dör. Alla vet. Det är en fälla. Jävlar. Tog ni sönder den? Sa ni sönder? Ja. Nu är jag sönder. Vadå, var det bara en fälla? Ja. Åh shit, det finns mer i det. Åh, finns det mat i det? Det fortsätter. Akter! Holy shit. Jag kunde inte. På dem, det finns ännu fler där borta. Känner dem. Oj. Jävlar vad det sprängs i marken. Hitta en kista. Hitta en kista. Hitta en kista. Jag hittade en karta. Skattmarkerad. TNT. Det är någon kuling här. Spring. Hallå, jag hittade en karta. Jag har en karta. Okej. Här, Marcus, kom. Du ska få läsa till gruppen här igen. Ja, okej. Hittar du en bok? Ja, jag hittar en bok. Ja, bra. In! Spring! Spring, begin oss, Katta, begin oss! In! Oss! Begin oss, din spinn! Nej! Begin oss! Okej, någon dog här nere. Jag dog, fan! Det är ju vad som helst här! Vad fan, de dör! Jag fick panik! Så. Det här är farligt alltså, farliga trakter. Dog han igen? Ja, han dog igen. Jag tar mig inte ner. Hallå, kom ner hit. Han dog. Shit alltså. Du, hur mycket är det där uppe egentligen? Det är ju liksom helst. Här, chips. Vilka är på att bara bygga en ny stad här nere och bara aldrig gå upp igen? Kan någon lägga ner grejer som inte delas i kistan? Jag behöver mina grejer. Det kommer in! Jag tror jag dödade honom. Eller jag menar, det var nog inte jag. Jag lägger in saker inte äger. Och så lägger jag det här. Vad fan någon som har låg durability i Diamonds värld, så faller du mitt. Nej, jag har inte plockat ut någonting, tror jag. Stackars kraftan. Nyss har vi kommit in i gänget. Men jag har inte mycket. Åh, mina facklor. Mina facklor. Dina facklor ligger där i. Vill du läsa boken där nere kanske? Sen ja, kanske är säkrast att göra det. Okej, läs. Okej, ska vi se. Jag måste bara kasta ut slem eller någonting. Jag får plats här någonstans. Jäklar vad de håller på att gnälla där uppe. Ja, har jag boken nu? Där jag kan. Vadå? Vi infiltrerar deras bas. So what? Okej. Då ska vi se. Dag 3024. Vi ser ett nytt land där vi inte har plundrat förut. Arg! Dag 3025. Arg! Vi ankrar skeppet, pekar västerut. Och, vänta, det är samma. Ja, du läser. Det är inte kaptenens bok. Det är fel bok, för fan. Vilken bok jag ska läsa? Vilken bok jag ska läsa? Ja, jag vänta, jag har den. Här, Nos, Skäggs bok. Ja, det är bara den andra, eller? Okej. Okay. Ja, det var Nos, Skäggs.
Den här kartan, min leder till den stora skattgömman där vi har gömt allt vi har flundrat under tiden. Arr, Kapten Oskvägg, sa det. Oh. Så fick vi en karta också? Jag har en karta. Du har en karta på dig? Är det GPS? Nej, jag har en skattkammaren. Jaha, det var ju den han snackade om i boken. Det måste vara den. Ska du ha den, Marcus? Hallå? Jag fick problem med att höra också. Vad var det med boken? Ja, jag fick den. Oh, vi har en skattkammarkarta nu. Ja, okay. Det var Nosskägg som sa att han hade gömt allting. Jag har fullt inventory. Okej, vem vill ha emeralder? Oh, ja. Vänta, ska vi kolla ifall det finns något... Tror du det nu? Ska vi kolla ifall det finns något annat i byn? Se till så att man tar allt som är sitt i kistan. Annars spränger vi upp då. Nej. Jag vill också ha tillgång till det. Jag antar att det är svärdet. Let's go. Jag kan ha mat på mig så folk kan höra sig om de behöver. Jag behöver potatischips. Jag har en stack. Jag har ingen potatis på mig. Om ingen ska ha så... Ja, men ta den. Okej, så jag tar den. Nu har jag ingen röst för längre. Och där försvann chips. Oh, men ska vi kolla ifall det är mer? Oh yeah! Gratis klocka, let's go! Chips svimmade. Vänta, oh, nej! Nej! Chips, Stackars chips! Chips har svimmat. Jag såg något ställe här borta. Boken sa typ bara att kolla på skattkartan så hittar ni skatt. Vänta, det finns en hemlig kista här! Det finns en bok och piraten Lillfots guld. Ska vi vänta på chips? Vad står det i boken då? När du tar hans guld. Ja, vänta, jag ska se. I chips här också. Chips. Nej, chips svimmade. Chips är tillbaka. Ja. Hon vaknade. Hej. Ja, hej. Vi hittar en bok här. Lind, kom hit. Vi har en bok här borta. Oh, jag bara springer in i folk här upp. Ja, just det. Jag har ingen sköld. Oh, Linda kommit hit. Yeah. Yay. Oh, jag tappade mig. Hej allesammans. Har någon den på sig? Ja. Välkomna till Marcus stan. Jag säljer nu potatis även i den här byn. Oh, yeah. Nej, jag hittar en jävla bok här så jag ska ta och läsa upp. Det står Piraten Lillfots plånbok. Rör du mitt guld så kommer jag leta upp dig och när jag hittar dig så får du se på ett och annat. Oh shit, vänta, jag lägger tillbaka hans guld. någon som vill ta hans guld? Varsågod. Ja, varför? Tack så mycket. Ja, Golgi tog det. Okej, ja. Skicka honom inte på mig, tack. Var det där hela deras skatt? Nej, det där var inte hela deras skatt. Det var bara Lillfots. Lillfots? Vi har fått en karta till den andra skatten. Är det någon som har potatis? Jag saknar typ en stack. Ja, det. Ja, det är ingen idé att ge potatis när Lillfot kommer ta möra i någon... Ja, men det är långt in i framtiden, det är ingen fara. Ja, exakt. Jag tar det sen. Saknar någon lite kol? Ja, yeah, gratis behord! Let's go! Är vi klara här då? Fanns det någonting mer? Nej, jag tror inte. Ja, jag vet inte. Nej, men... Ja, jag råkade droppa ut. Vänta, kan vi gå upp i tornet, eller? Jaha, jag... Ja, det var det jag tänkte också, att det är ju ett helt torn. Men det här är ju skitmycket grejer. Ja, men det är våra grejer. Det verkar bara vara fyllt med sten här uppe. Jag kan ta... Vem fyller hela tornet med sten? Nej, vänta, det då? Guys. Vadå? Åh, fan! Det börjar brinna här. Vem har bränt upp det? Vem fan börjar bränna? Vem slår mig? Jag kommer inte dö! Vad är det som händer? Vänta, jag har vatten. Det är chill. En brandkåren är här! Yeah! Wow! Brandkåren, let's go! Jag kommer dö! Åh, hej Emily! Jag ser att du också försökte ta första parkett. Ja! Okej, men om vi plundrar deras by, vad är det som gör oss bättre än dem? Vi har coolare by, det är vad som är. Ja, det är fan sant! Bränn skiten!
Någon svimmade och det brinner. Vilket betyder att personen som svimmar kommer brinna upp. Men Gunke, vad håller du på med? Du vägrar inte göra. Våran by har så jävla tunt i Amelia, men vi svimmar överallt. Åh shit, en liten brand. Åh shit, jag har inte hängt med gruppen. Jag svimmar hela jävla tiden. Då simmar jag. Kraften. Vart är kraften ens? Ja. Han springer från elden! jag är så förvirrad så jag svimmade. Kolla, han passar in hos oss! Jag dricker upp hälften. Så klart. Okej, du kan vara resten. Alltså, det finns lite sista dräggel kvar. Du tog allt! Men det finns lite sista dräggel kvar, va? Nu drack jag sjövatten. Hoppas du är nöjd. Ja, jag är jävligt nöjd. Någon annan som vill ha källvatten? Källvatten? Det är dött om det är dräggel för att börja låta bättre. Alltså, vart för jag ska svimma? Let's go! Jag tog bort den säng som var på skeppet. Bara för att skeppet nu är i brand. Okej. Ja, vem sov på deras skepp? Är vi alla redo för att gå vidare? Ja, jag är just det. Redo. Okej, nu när vi har bränt deras mycket bättre båtar än vad vi har, så tar vi våra rötna hemmagjorda liksom, båtar och åker hem. Ja! Eller åker till deras skepp. Vi hade inte kunnat snott deras båtar för att både åka hit och åka till skattkammaren. Nej. Ja, men det har jag försökt indikera, men nej, vi måste bränna allting som är dom. Ja, alltså kolla vad fin byn är nu, alltså det är ju galet. Vi träffade byn, let's go. Okej. Okay. Vad fin by hörni. Mamma gratis förgörelse, let's go. Ja, gratis förgörelse. Let's go. Nu tar vi båtar och drar. Vem är raidersna egentligen? Nej, men det undrar jag också. Det var Rosen. Det är nog egenföretagande. Jag undrar vem den där kapten Nosnäsa var. Ja. Emil, jag hoppar in i din båt. Nosskägg. Jag har ingen båt. Jag vill inte köra. Åh, Lindblomberg hittar du. Jag har en lackad båt. Det är därför den är lite mörkare. Så vänta, ska jag följa med er då? Ja, häng med oss. Kom hit. Häng med. Okay. Eller har du någon annanstans att gå, kraft här? Börja på ett nytt äventyr. Eftersom att jag inte ens vet var min egna bil ligger åt någonstans så har jag väl ingenstans att åka. Ja, och var ska vi? Vänta, jag ska se. Jag har en karta som heter Hemjuvahem, en som heter din lokala GPS, en som heter Skattkammaren med stora bokstäver. Oj, jag tror nog det är Skattkammaren. Är du säker? Det är väl Hemjuvahem, va? Ja, Hemjuvahem är nog fan rätt. Alltså. Ja. Okej, vi är små just på den här också. Men jag tror vi kan indikera nu i alla fall att man är stor på kartan ifrån man är 1000 block iväg. Så jag tror jag hade båda fel på båda. Men vi ska hit. Alltså kolla vad fula deras båtar är nu. Nu är våra mycket snyggare. Det är bara 11 durability. Det är en village. Va? Vad har du för en shot? Vad är en village? Ska vi bränna ner den? Wow! Ja! Wow! Bränn den! Bränna med här, let's go! Vi har tagit över raiders den här syfte. Wow! Oh yeah! Emil, den har multishot och quickshot. Vi undrar vem det var så. Alltså, så här, vi stod där och bara, vad är det som gör oss bättre än dem? Och så är det så här, bara, varför skulle vi vilja vara bättre än dem? Wow! Vad är det här? Det är pumpor, jävla pumpor. Jo, det är du. Nej, för båtar kan gå sönder då. Vi hör folk. Hej, kraften. Hallå. Och vi var hallå, vänta nu. Du måste byta båt, hörru. Här. Va? Du måste åka i en lackad båt. Okej, vänta. Ja, vi väntar på dig. Så. Så bra där. Nu åker. Nej, du kan inte åka i en olackad båt. Nej. Den kommer ju falla sönder snart. Ja. Läcker in vatten. Ja. Inte bra. Måste jag åka med stil här? Ja, absolut. Ja. Man måste åka med stil. Det finns ju vissa där framme som inte gör det. Ja. Oj, vänta inte igen. Den började typ skjuta på med eldpilar. Gör det. Jag har, nej, okej, jag hann inte. Nej, okej.
Och akta den där zombien där. Det är lugnt, vi är snabba. Eller, ja, brum brum. Okej, jag ska se om jag kan skjuta framåt till något. Nej, Matt. Nej, jag träffade honom! Jag skulle signa ner som skulle vänta på mig, så träffade jag. Nej, vad sjukt! Ja, jag satt inte någon bakom Lind. Hallå, någon har svimmat. Ja. För länge sedan. Någon har svimmat. För länge sedan. Vänta, jag åker tillbaka sen. Beep. Ja, det är bra. Jag tror inte det var så länge sedan, men det tog ett tag att märka av det. Nej, för han är ju här. Va? Nej, typ för den stora isberget bakom mig. Men, kom mellan mig och isberget bakom mig. Hur vet du det? Jag såg det försvann, eller när han svimma. Okej. Men kommer han komma tillbaka i din båt, eller är han där borta? Nej, kommer tillbaka i vattnet. Och borta. Var det Hip som var bakom dig? Ja, det var Hip som svimma. Ser du han? Ja. Vart då? Ja, där. Han kom med en egen båt. Ja. Vi ska hit. Jajamän. Helt ute i sjöss själv. Du hade behövt starta din egna stad. Gör! Yeah! Den svimmar personen är inte svimmar längre. Hib sa att han höll på att göra sin egna stad. Hör då? Han får hugga ner hela staden. Jag tror det mitt. Åkte det bara i förväg, va? Jävla jäklar. Jäkla lackerade båtsnubbar alltså. Vi kommer döda er. Jag lovar. Nej, vi har svimmat. Svimmad. Han svimmar. En svimmad. Nej, vi har svimmat där också. Den svimmad. Ja, shit vad folk svimmar. En svimmad över bord. En svimmad över bord. Nu svimmar du i bild. Ja, men är det inte folk där bak? Vi svimmar! Det var jättebra ju! Jävlar, jag svimmar för fan! Ja! Det var bild! Nej, nu svimmar jag! Jävlar, vi kör! Nej, vad fan, vi sjunker! Vampa, let's go! Jävlar, bordförsök, let's go! Ja, ni ska ha en dålig båt, har ni. En riktigt dålig båt. Ja, men så min fan med dig, Matte! Nej! Nej, Matte! Jävlar, Ullared båt, alltså, vad du har. Vänta, nu svimmade Hibs! Nej, men svimma Hibs nu! Igen! Hibs har fan inte hydrated. Alltså, kan vi inte bara lämna alla som svimmar? Ja, det har inte varit någon kvar, Lin. Ja, men jag har aldrig svimmat den. Nej, jag trodde också den dagen inte skulle komma, men jag svimmar också för det. Jag svimmade i början. Oh yeah, Hibs har vaknat upp igen. Yeah, let's go. Yeah. Let's go, svimma inte nu. Hibs är inte connectad. Let's go. Ja, men så kör in i oss. Kartan. Jo, jag gjorde det, men det var för mycket is, vi kunde inte vara där. Men det är, ja, det är den här. Ja, oh. Det är den här. Yeah. Och Matte... Jag får vänta med i värsta fortet. Ska vi vänta på dem, eller? Fram... De kom in? Oj, nej, jag kastade en pipa. Ska vi skicka ut en rescue party? Vem känner sig manad att springa och hämta dem? Lin! Len! Ja, varför åker han åt helt fel håll än? Det är helt, de är åt det hållet! Jaha, vänder de? Okej, han fattar, han fattar. Är det sådär man förstår? Len! Du åkte åt fel håll! Ja, men okej. Låt mig hänga med, jag har ju kartan, jag kan hitta tillbaks hit, det kan se ut. Ja, just det. Alltså, okej, vi går och hämtar dem. Ja, alltså, vänta här va. Kom gott! Tror ni de kommer komma tillbaka? Nej. Ja. De kanske dör.
Eller kraften är så optimistisk, men... Nej, nej. Du, kom inte tillbaka. Jag är van vid att folk inte brukar komma tillbaka. Ja, just det. Du kommer ju från en... Oh, tack så mycket. Kraften. Ska vi sätta ut en säng? Du sa kraften, jag trodde du sa käften. Nej, men oj. Jag sa tack så mycket. Jag trodde jag var käften. Vi hittar dem. Ska vi sätta spawnpoint här? Emily, varför var du på väg? Vår båt kör iväg så snabbt. Snabba oljebåt, bara så här. Och så var vi borta. Ja, och så vi hittar dem när de levde som isbjörnar på en isbjörn. Det är precis det jag kom ifrån. Vi skulle sätta upp läger i isen. Här har vi ett stycke säng. Ett stycke säng, okej. Okay. Kalla av samma säng. Jag vet inte, men det känns lite väl trångt för oss. Ja, men så länge vi alla har petat på den. Så. Peta på sängen då allihopa. Okej, okay. Krysset är exakt här. Gräv då. Gräv! Det finns något. Har ni hittat någonting? Kom igen, den är grön! Jag har ingen... Är det vatten där nere? Hittar ni någonting? Jag hugger bort. Är vi säkra på att vi är helt rätt? Jag har ingen spade så ny. Jag får heja bara. Nej, gör det? Åh, jävlar! Jag tror att vi är rätt. Du, är vi rätt? Vi är rätt. Hallå, är vi rätt på att det kan vara jäkligt mycket traps här? Som något i en skattkammare? Ja, var försiktig. Jag är jätterädd. Jag kommer dö. Jag känner så, man. Lugnt, man måste bara lära sig dansen så kan man komma förbi. Eller? Ja. Lära sig dansen. Oh, jag hör folk. Ska vi slå dem? Vem är det du hör? För att jag hör dig, Lin. Ja, men jag hör brann. Annat. Aj. Vem är det som brinner skiten? Det är Lin. Oh. Nej, det är dansen. Det är Golki. Nej, vad sa du? Borde vi inte sätta en säng längre ner här så man spanar ut? Får jag se? Oj, shit, hör ni fiender? Vänta, framöver. Jag ser ingenting här. Jag ser inte heller. Jag ser bara Emilys hår. Oj, fiender! Förstör mer jäkla löv. Är det nyfärgat? Okej, förstör löven. Ja. Ska vi sätta ut en säng här nere också? Jäklar. Vilken balsam är du använder? Veklingar, vi behöver ingen säng. Ja, nice, härligt. Ja, just det, vi håller på att raida någon också. Vi kan ge dem balsam. Ja, ah, sant. Det växer. Åh, Vad många är det där? Okej. Åh, herregud. Någon stendog precis. Någon har redan dött. Oj, jag fick upp någon saker. Vad mycket saker. Mina grejer. Mina grejer. Våra grejer. Jag har fullt inventory nu planerat så att jag inte har råkat upp någon skoj. Du, jag har fullt inventory också, men det var inte planerat. Mina verk... Jag är inte att slåss med. Lind här. Aj. De skadar mycket alltså. Jag vet inte om du behöver. Oj, förlåt. Jävlar, jag trodde det var potatis. Nej, det är guldkis. Aj. Det växer så skit här. Jag vad fan. Du råkar ta TNT. Jag har två. Kommer, vänta. Vi har sprängt TNT här. Kommer du att spränga TNT? Kanto, ge mig TNT, Kanto. Ja, här. Åh, det kommer sån där jäkel igen alltså. Nej, jag dog, ge mig vad är det grejer? Akta! Undan potatismannen! Akta de flygande barnen! Spräng! Akta! Oh my god. Åh, det är det! Spräng! Spräng! Oh my god! I don't know.
aldrig hela filmen. Inte en chans i världen. Inte en chans i världen alltså. Nej, lägg av. Okej, lägg av. Den är bara stor nog för en. PVP till döden. Oh. Nej, nej, nej. Du har ett skämt! Du har ett skämt! Du har ett skämt! Jag svimmade bara. Jag tänkte på Hibs. Alltså, jag tar Marcus. Det här som en komplimang. Ja. Kom hit. Nej, vad gör du? Nej! Jag var bara redan nära med att träna här innan. Ska vi dra hem nu? Yeah, ja. Woho, let's go. Den enda, den som hamnar i Emelies båt är den som får åka hem. Jag kommer inte upp. Emelies båt, let's go. Emelie, vi är kompisar, va? Jag kommer inte upp. Emelie, vi är jättebra vänner. Jag kommer inte upp, jag heller. Nu. Oh, ska vi ta det lugnt? Åh, det är min terrakotta. Ja. Jag har också en kompass. Yeah, let's go. Vänta, jag har en vaxad båt här. Åh, oh, nej! Oh! Let's go, Emily! Kan jag åka med dig? Ja, ah, kraften, jag åker med dig. Okay. Du verkar ju veta, eller du har ja. Vadå, slå ner oss! Ja, men hur är det med dig, kraften? Nu när du är ute för fängelsecellen. Ja, jo, jag... jag vet inte om ni märkte det, men jag dog och försvann långt, långt där bort. Så jag har varit lite på ett äventyr. För att vi var fyra båtar. Men där kom alla med. Oj, jag tror jag håller på att svimma. Vilka blev lämnare? Kanto. Kanto förstör. Fast Kanto förtjänar. Ja. Och här kommer de. Hela palsen. Hej! Hej! Vi tänkte lämna er, men sen kom vi på att oh shit, vi kanske var snälla. Ja, fast vi kan ändå hitta hem. Ja, det kan det. Lugnt. Chips! Vänta på chips! Chips! Det här är liksom... Ni sitter och snackar om allt det där. Är ni inte glada över att vi fick en ny medlem till våran stad? Jo, absolut! Ja, hej kraften, var är du? Ja, kraftat hur du ville, headshare. Vad är du då? Det är lite det är typ inbördeskrig 24-7 med den här gänget. Du regnar, du säger så, Marcus, är det någon som kastar ner mig från bergen? Åh, oh, fan. Jag säger det, man ska inte lita på någon här. Förutom mig. Chip me dip. Vem var det? Du, oh yeah, hero of the village, yeah. Let's go. Yeah. Vi har skyddat varann stad. Vi har tjänat pengar. Jag har förlorat fyra diamanter. Ja, chips. Jag har förlorat hela mitt inventory. Jag menar, jag förlorar alla mina enchantade diatotprogrammar. Någonting känns som att det stod att ja, men man ska inte ta med sig allt värdefullt med den här grejen. Nej, det låter inte. Jag vet inte, men jag har en sån känsla. Vi är yeah, hemma! Vi är hemma! Wow! Ja. Gratis yeah, på podden! Hero of the village, let's go! Gratis mat! Gratis mat! Yeah, gratis mat. Ja, just det. Kraften, här får vi gratis mat. Okej. Okay. Låter som en bra grej. Ja. Men välkomna till den onamngivna staden. Ja, men det. Vi måste verkligen komma på ett namn åt den. Det är lugnt. Vi hade inte något namn heller. Ja. Ja. Fan. Nej, vad slår vi för? Jag bara gör mitt jobb här. Alltså, du har stått här i en helt tom stad i typ flera timmar nu. Jag har ställt gatorna, jag var produktiv liksom. Ja, okej. Okay. Alla låg och sov. Vad är det här? Okay, nästa äventyr så gräs. Lämnar vi sprain behind igen. Okej, okay, wow. Yep. Yeah, wow. Han ska... Nej, ja, men sprain får no. Inget. Nej, det är sprain ska... Vänta, hur mycket... 60, ja, okej. Okay. Jag behöver köpa lite nya blocker för jag har dött. Har du dött? Ja, jag dog. Marcus...
Marcus, jag älskar att han lämnar dig. Ja, men jag ska kvar. Kraftan, välkommen hit. Vi har skaffat en ny vän på vägen. Åh, vem är det här? Tjena, tjena. Jag heter Kraftan. Tjena. Konstapel Spray, trevligt att träffas. Välkommen. Jag blev typ bortrövad och kidnappad och satt i en bur. Nej. Hej, vi ska köra upp det. Ni går till. Vänta, gratis. Ja, det var restaurang. Let's go. Ja, just det. Du tog väl inget av skatten, va? Wink, wink. Nej, jag har inget av skatten. Nej, inte jag heller. Vilken skatt snackar de om? Här har vi en kista. Alla lägger av sig det de fick upp av skatten. Ja. Jag vet inte vad som fanns i skatten. Var 56 Iron Blocks? Vad fanns det där i skatten? What fanns alltid där? Nej, det där är mina Iron Blocks. Jag hade ett asmycket med mig. Ursäkta. Vi delar ut Gold Kiss. Iron Block också. Wow, men fanns det inte diamantblock? Mer diamanter eller om vi ska ja, du får ju mer diamantblock. Och jag vet att Hibs tog ut många av dem och Gold Key. Finns bara ett sätt var att det allt vi hade i Diamond? Nej, det var mycket mer. Vad är Netherite då? Ja, det fanns ett Netherite-block. Ja. Hibs. Jag har inte tagit någonting. Det fick Hibs och Gold Key, för det var bara jag och de två som stod vid Netherite-blocket. Ja, jag vet. Jag och Gold Key hackade, men jag tog aldrig upp det. Men alltså, Gold Kid dog efteråt med alla diamanter. Jag dog med mycket av diamanterna. Va? Nej. Alltså, vi förlorade typ allting för att Gold Kid dog överallt. Nej, det var ju innan. Han dog innan. Jag dog en till gång efter det. Det var det som var grejen. Va? Ja. Ja, du dog med skatten som vi skulle dela upp. Med lava. Jaha. Nej. Alltså, jag tycker vi kör offentlig exekutiv. Åh, där är han! Han har ju för fan allting! Han håller på sig! Där är han! Han håller på riktigt! Fy fan, vilken jävla dum jävla! Jag visste det! Jag tycker vi sätter han i finkan! Rättegång! Yeah, let's go gaming! Det där är fan rättegång! Inte hävda alla! Det där är fan rättegång plus han inte får några utav det här, tycker jag. Han ville stjäla en skatt. Det är liksom att sno att Gold Key är på riktigt. Ja, ja. I respect the hustle, bara så kom igen. Det där var inte smart. Green Wolf, kom här fram till mig här. Du får en. Kraftan, den nya personen i staden. Du får en. Välkomstpresent. Första på det. Ja, förresten, vi räddade Kraftan från en cell i... Ja, jag har redan hört. Jaha, okej. Okay. Chips? Ja. Aj! Där får du en. Tack så mycket. Och sen Hibs. Ja. Det är en regel nu allihop, och det är att man måste göra en diamant netherite. Med Marcus. Den här. Jag hoppas att han droppar två. Nej, sen. Ja. Ja, mina ord försvinner. Det var Matte. Nej. Det drar ett spade med det. Du har väl ingenstans att bo än så länge, eller? Nej. Jag har ett litet rum jag kan ta och hyra ut så länge. Okay. Här får restaurangen gå till. Okay. Vad då? Hela stan följer med. Vad med för hela stan? Det är ju runt. Vi går upp här. Och så här har vi ett litet rum. Oh. Du hade kunnat få sova här tills du hittar något eget. Okej, okay. Ja visst. Det här är ditt lager. Det här är mitt lager. Men det finns ingenting i lådorna. Eller ja, det finns lite i den här gången någonstans här. Ja, det finns lite bambu, det är inte mycket av ett lager. Men det här är liksom ett rum jag över. Jag tänkte att... ja, men det funkar bra. Du, Kraftan, häng med. Okej. Om man går upp hit... Så finns det en väg upp. Alltså vad han fattar med sin häst ut där. Om man går upp här. Så finns det en liten plätt här uppe. Jag vet att Mataxi håller på att bygga sin grej där borta. Men om du hade velat bygga ett hus någonstans. Så hade du antingen kunnat bygga det typ här på. Eller här på. Ifall du känner dig extra. Ja, här liksom, är bra husbyggare istället. Det här skulle jag kunna tänka mig att bygga. Jag kan inte och vet verkligen. Ja, jag bor precis ovanför. Men nice att alla bor så nära. Ja, men det är det som är kul liksom. Men de här platserna har du kunnat ta i alla fall. Mm, det här blir jättebra. Härligt. Var det inte så jävla långt till restaurangen? Nej, exakt. Då är det bara att gå ner i källaren så är det på restaurangen. Fan, kul. Det är så det är liksom när man bor i en lägenhet och så är det en restaurang längst ner i lägenheten.
Man bara går ner till pöbeln. Kommer rätt ner i kök. Ja. Det är dyrt.